1365, vi skulle bestämma x och y. I A är det x som vi ska bestämma. Och i B är det y. Vad betyder det? Det betyder att de har samma k-värde allihopa den här. Så ni kan hitta k-värde för den här och använda här. Så det blir jätteenkelt. Så om vi har k-värde. Jag börjar med 2 då. Så 2 minus negativ 2 dividerat med 0 minus negativ 4. Så får jag 4 dividerat med 4 är lika med 1. Det betyder att mellan dessa och dessa och dessa två punkter, deras k också är 1. Och den här och den, vad säger jag, samma k också. Om de ska vara i samma linje. Så vi ska använda den. Så har jag k den här gången är 1. Är lika med. Jag börjar med den punkten. Alltså y är 5 minus 2. Jag kan använda den eller den. Men jag valde att använda b. Så har vi jag x minus 0. Därför är det enklaste. Det här är 0. Så jag har bara x där nära. Har bara så här. 3x. Så multiplicerar med x. Med x. Så min x är lika med 3. Där är jag klart med den. B. Där är en annan tänna. Då har vi exakt samma. Den och den. Hittar vi k-värde på den. Så k är lika med. Vi börjar med 8. 8 minus negativ 1. Sen här. Och sen 1 minus 4. Så har vi 9. Dividerat med negativ 3. Så har vi negativ 3. Det är vårt k-värde. Jag ska använda den. Negativ 3 är lika med. Det är viktigt att jag använder den. Det enklaste. Jag vill inte ha. Jag vill inte ha. Egentligen jag vill inte ha negativ. Så jag tar r istället. Så har jag y minus 8. Sen har jag 5 minus 1. Förenkla den så har jag negativ 3 är lika med y minus 8 dividerat med 4. Multiplicera med 4. Multiplicera med 4. Så har jag negativ 12 är lika med y minus 8. Plus 8. Jag vill inte ha negativ 8 där. Plus 8. Så har jag 4 är lika med y. Så, jag menar det är negativ 4.